Vi ser att det finns en klar koppling mellan engagement och ledarskapet. Så att vi känner att vi måste jobba med ledarskapet dagligen. Det har vi inte gjort hittills. Och då såg vi att Jomento är ett fantastiskt verktyg som kan faktiskt hjälpa till med det. Man nudgar beteenden. Och det driver ju de beteenden som vi vill att en chef ska ha. Sandvik har ett antal ledarskapsbeteenden som vi har kopplat mot Jomento. Det är för att vi ska kunna se att det är de beteendena som kopplar mot ledarskapsmodellen som vi faktiskt utvecklar och som vi jobbar på. Här kan vi också mäta vilka beteenden som cheferna övar på så att vi ser att det föder rätt beteende och rätt kultur framåt.